föredrar du? Bröst eller rumpa? Rumpa! Boxer eller string? På mig eller på dig? På dig. Boxer. Stranden eller skidbacken? Strand, fy fan. Hårdrock eller opera? Hårdrock. Bio eller tv? TV. Kött eller fisk? Kött, fy fan. Lotta Furubäck eller Hans Marklund? Kött, fy fan. Hans. Är du stygg eller snäll? Vad tror du? Jag är snäll. Vem är snyggast, Pamela Anderson eller Angelina Jolie? Ingen av dem. I'm into brown sugar. Brad Pitt eller Orlando Bloom då? Brad Pitt. Är du man eller mus? Jag är man som älskar mus. Okej, tack så mycket. Tack.